Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Då kommer Västervik in i zon. Kommer långt. Backhandskott, väldigt nära. Ja, det är Jake Randolph som kommer långt. Jerselius och Alba. Nära, nära. Ja, ganska mycket slarv så långt för att man ska vara... Jag ska vara nöjd. En sportchefs. Ja. Där kom pucken i mål. Mm. Lade lite luft. Jag tror jag har sett ett uppspel ens i powerplay. Och det är fint spel. Ja, det är mål. Peter Krieger gör skott. Och vart i Finland höjde man till skyarna. De har ju sin målvaktstradition i Finland. Men många bra målvakter. Visar ju dock att det finns ett intresse. Och där gör Kalmar HC 2-1. Men det är... Snyggt mål! Jakob! De har ju nåliga där borta också. Sen går man på college för mellan 19 till 25 år. Så det är... Och det är farligt. HC nära Pettersson och Robin Dahlstedt. Domarna kan inte markera vad det blir. Niklas Folin. Ja, spelar hela. Åh, det är mål. Kim Runermark. Man vill gärna skjuta, men passar Malmström. Som skjuter över. Och det är Oskar Pettersson. I mål.